Försökte rymma. Får ni nu skrubba golvet och samla upp lakanen till tvättmannen? Men det är mitt i natten. Jag vet. Så, ner på era knä nu och skrubba den här sophögen så den skiner som toppen på Chrysler-byggnaden. Förstått? Ja, miss Härligen. Att ett barn vill vara föräldralöst, det övergår mitt förstånd. Lyser en sol.